Nästa på talarlistan är Katarina Petrell. Hon är regeringsråd, enhetschef, statsrådets kansli. Hennes föreläsning heter De finländska ministeriernas kommunikation under coronapandemin sett ur statsrådet översättningsorganisations perspektiv. Så ger vi ordet vidare till Katarina Petrell. Jag vill börja med att tacka för inbjudan att hålla ett anförande på klarspråkskonferensen. Jag representerar statsrådets kansli i Finland där jag är chef för svenska språkenheten. Statsrådets kansli är statsministerns ministerium och i statsrådets kansli har man samlat gemensamma sakkunnigtjänster för alla ministerier såsom översättnings- och språktjänsterna. Svenska språkenhetens uppgift är att betjäna regeringen och ministerierna, det som i Sverige kallas departement, med översättningar till vårt andra nationalspråk svenska. Vi översätter också olika handlingar som behövs i ministeriernas arbete, regeringspropositioner, lagtexter och aktualitetstexter. Svenska språkenheten har en personal på 50 personer. 2/3 av översättarna arbetar med lagöversättningar och 1/3, det vill säga 15 personer, arbetar med aktualitetstexter såsom pressmeddelanden, webbtexter och andra kommunikationstexter. Centralförvaltningen i Finland består av 12 ministerier, vilka alla har egna kommunikationsavdelningar. En av dessa, statsrådets kommunikationsavdelning vid statsrådets kansli, har hand om statsministerns och regeringens kommunikation. Under ministerierna finns det riksomfattande ämbetsverken och inrättningarna som verkar inom ministeriernas förvaltningsområde. Ämbetsverken och inrättningarna har hand om sin egen kommunikation och ska också se till att kommunikationen sköts på de båda nationalspråken och vid behov på andra språk. I min presentation kommer jag att lyfta fram frågan om vilka krav 2 officiella nationalspråk ställer på myndigheternas kommunikation. Jag kommer vidare att redogöra för principer och riktlinjer som styr ministeriernas kommunikationsenheters arbete i språkligt hänseende och hur översättningsfunktionen stödde detta arbete under coronapandemin. Avslutningsvis kommer jag att berätta om erfarenheter och lärdomar av kommunikationsenheternas och översättningsorganisationens samarbete kring kriskommunikationen under coronapandemin. Jag hoppas att de här erfarenheterna kan vara till nytta även för andra organisationer som behöver kommunicera på flera språk. Finland har 2 jämbördiga nationalspråk, finska och svenska, och i vår grundlag och språklag finns bestämmelser om vilka skyldigheter det medför för myndigheterna. Nationalspråken har en särställning framom övriga språk. Det här innebär bland annat att regeringen ska ge sina lagförslag till riksdagen samtidigt på båda nationalspråken. Det innebär också att en tvåspråkig myndighetsinformation till allmänheten ska finnas på finska och svenska. Arbetsspråket i de statliga myndigheterna är finska, vilket betyder att ärenden och information bereds på finska och de texter som kommer till under beredningen och som ska publiceras översätts sedan till svenska. Men de texter som en myndighet utarbetar för att publiceras behöver inte översättas som sådana. Myndigheten ska emellertid se till att både den finskspråkiga och den svenskspråkiga befolkningens behov av information tillgodoses. Texten behöver kanske inte översättas i sin helhet om ett sammandrag räcker för att behovet av information tillgodoses. När det handlar om information som är väsentlig för individens liv, hälsa och säkerhet samt för egendom och miljön ska det ministerium som ansvarar för ärendet se till att informationen ges på båda nationalspråken i hela landet. Det här är den bas som de båda nationalspråken vilar på. Men när myndigheter kommunicerar räcker det sällan att informera bara på nationalspråken. Informationen översätts i regel också till engelska eller till något annat språk beroende på målgruppen för informationen. I vissa situationer som nämns i den samiska språklagen behöver informationen översättas även till de samiska språken. Ärenden bereds och kommunikationstexter skrivs alltså på finska. Därefter översätts det till det andra nationalspråket svenska och vid behov också till andra språk. Finland har en lång tradition av översättning av myndighetstexter för våra nationella behov i och med våra 2 jämbördiga nationalspråk. Men redan före Finland blev självständigt 1917 hade landet som autonomt storfurstendöme i det ryska riket fått behålla svenskan som officiellt språk vid sidan av centralmaktens språk ryskan. Svenska språkenheten vid statsrådets kansli har anor från 1810 då den första översättaren anställdes vid regeringskonseljen för storfurstendömet Finland. Jag vill nämna denna historiska detalj för här skiljer vi oss ifrån de övriga nordiska länderna. Våra myndigheter har arbetat länge med jämbördiga officiella språk och tillsammans med översättningsorganisationer som stödjer tjänstemännen och myndigheterna att iaktta de lagbestämda språkliga förpliktelserna gentemot befolkningen.
Jag ska i det följande lyfta fram några normer och principer som styr språkbruket i ministeriernas kommunikation. Vi har alltså 12 ministerier som svarar för den egna kommunikationen och för samordningen av kommunikationen inom det egna förvaltningsområdet. Statsrådets kommunikationsavdelning i statsministerns ministerium, statsrådets kansli, svarar för regeringens och statsministerns kommunikation samt för samordningen av regeringens kommunikation. Utöver grundlagen och språklagen finns det övergripande bestämmelser om myndigheternas verksamhet i förvaltningslagen. Lagens syfte är bland annat att främja god kvalitet och gott resultat i fråga om den service förvaltningen tillhandahåller. Intressant med tanke på kommunikationen är att det i förvaltningslagens 9:e paragraf finns ett uttryckligt krav på gott språkbruk i förvaltningen. Myndigheterna ska använda ett sakligt, klart och begripligt språk. Bestämmelsen förutsätter att både beslut och handlingar som myndigheterna utarbetar och också pressmeddelanden och information som myndigheterna ger ska avfattas på ett gott och begripligt språk. Kravet på att myndigheterna ska uttrycka sig sakligt på ett klart och begripligt språk innebär att myndigheterna ska uttrycka sig så att en kund i förvaltningen kan förmodas entydigt förstå ärendets innebörd och få sådan information som är tillräcklig med hänsyn till ärendets art. Bestämmelsen förutsätter således att framställningen är både språkligt klar och innehållsmässigt begriplig. Sakligheten i språkbruket innebär också att kunden inte bemöts med sårande eller förklenande uttryck. För åskådlighetens och klarhetens skull bör handlingen indelas i klart särskiljbara avsnitt. När en handling utarbetas ska man fästa uppmärksamhet vid att den utgör en innehållsmässigt logisk och lättbegriplig helhet. I mån av möjlighet ska strukturellt tunga texter som innehåller tekniska detaljer undvikas. Samtidigt ska man försäkra sig om att den språkliga framställningen motsvarar det avsedda sakinnehållet. Man kan säga att förvaltningslagens bestämmelse om ett gott språkbruk i förvaltningen till stora delar motsvarar definitionen på klarspråk, så som exempelvis internationella klarspråksorganisationen Plain Language uttryckt den. Det vill säga att klarspråk är när ett meddelande i fråga om ordval, struktur och utformning är så tydligt och begripligt att de avsedda mottagarna kan hitta vad de behöver, förstå vad de hittar och använda den informationen. Klarspråkstänket uttrycks också i centrala styrdokument för ministeriernas kommunikation, såsom i statsrådets kanslis rekommendation om statsförvaltningens kommunikation. I rekommendationen drar man upp riktlinjerna för de värderingar som styr kommunikationen, det vill säga öppenhet, tillförlitlighet, objektivitet, begriplighet, serviceinriktning och interaktion. I rekommendationen betonas att myndigheterna genom sin kommunikation ska säkerställa att korrekt information finns tillgänglig och kan delas och att myndigheterna ska vara närvarande i de kanaler som befolkningen använder. Kommunikationen ska ta hänsyn till såväl målgruppen som målet och beakta de olika språkgrupperna och behovet av information på klarspråk. Begriplighet är en förutsättning för lyckad kommunikation. En viktig infallsvinkel i rekommendationen är att ett sakligt, klart och begripligt myndighetsspråk hör till de anställdas grundläggande färdigheter inom statsförvaltningen och att det är organisationen som ska se till att dessa färdigheter upprätthålls. En ny rekommendation om statsförvaltningens kommunikation bereds som bäst och den kommer att ges så snart den nya offentlighetslagen har trätt i kraft. För krissituationer finns ytterligare en anvisning om statsförvaltningens kommunikation i krissituationer och under undantagsförhållanden. Jag har nu beskrivit de normer, riktlinjer och rekommendationer som gäller språket och formen för myndigheternas kommunikation enligt vilka ministeriernas kommunikationsenheter arbetar. Men så kom covid-pandemin. Med facit i hand ställer jag frågan hur kommunikationen på 2 nationalspråk och övriga språk fungerade under covid-pandemin. Kunde vi leva upp till de principer som är beskrivit tidigare? Det är ingen överdrift att säga att pandemin blev ett eldprov för samarbete mellan ministeriernas kommunikationsenheter och statsrådets översättningsorganisation. Vi hade ingen tidigare erfarenhet av en motsvarande eskalerande och långvarig situation som krävde snabba kommunikationsåtgärder och som hade direkt inverkan på människors liv och hälsa.
I och med att människors liv och hälsa låg i kärnan av krisen blev trycket på ministerierna ytterligare högre, eftersom språklagen uttryckligen ålägger de behöriga ministerierna att se till att information som är väsentlig för individens liv och hälsa och säkerhet ges på båda nationalspråken i hela landet. I exceptionella situationer ska kommunikationen skötas i huvudsak med samma metoder som i den dagliga verksamheten, men på ett intensifierat sätt. Myndigheterna ska också vara beredda att snabbt och smidigt ta i bruk olika kommunikationskanaler. Ministeriernas mål är både i normalläge och i krisläge att kommunicera på båda nationalspråken samtidigt. Den finska texten publiceras emellertid oftast så fort den är klar och den svenska texten strax därefter då översättningen blir färdig. I praktiken ges den svenska informationen ändå så gott som samtidigt som den finska. Utkastet till pressmeddelande översätts för det mesta i förväg och de slutliga ändringarna görs strax innan pressmeddelandet publiceras. Det är värt att notera att allmänheten under coronapandemin mycket snabbt gav respons om den svenska översättningen av någon anledning dröjde. Likaså gav allmänheten respons på kvaliteten av de svenskspråkiga texterna. Det här visar att de svenska kommunikationstexterna faktiskt läses av befolkningen. I ett tidigt skede av pandemin kunde översättningsorganisationen börja delta i statsrådets kommunikationsenhets morgonmöten och fick på det viset höra om vilka kommunikationsärenden som var aktuella för regeringens del. Samtidigt fick vi också information om de övriga ministeriernas kommunikations- och översättningsbehov. Översättarna fick också i ett tidigt skede namngivna kontaktpersoner på ministeriernas kommunikationsenheter, vilket underlättade arbetet märkbart. Översättarna slapp ringa runt och försöka hitta rätt person när det uppstod frågor om texten som skulle översättas. Den gemensamma lägesbilden som skapades under morgonmötena underlättade översättningsfunktionens möjligheter att planera sitt arbete och att ställa upp vid behov även utanför ordinarie arbetstid. Översättarnas arbete organiserades så att man arbetade i 2 turer fram till klockan 19.30, tidvis också till klockan 21 och var i beredskap under veckosluten. Den gemensamma Signal-chattgruppen för kommunikatörerna och översättarna kom också att bli en viktig informationskanal. Statsrådets kommunikationsavdelning och ministeriernas kommunikationsenheter kommunicerar aktivt på sociala medier och informationsfrekvensen och mängden information ökade märkbart på Instagram, Flickr, Twitter och YouTube. Dessa kommunikationskanaler är fortsatt viktiga efter pandemin. Rätt snart blev det klart att massiva åtgärder behövs för att begränsa spridningen av viruset. Finland har ingen gemensam krisportal för myndighetsinformation, så statsrådets kanslis webbsidor kom att bli den webbplats dit anvisningar och frekventa frågor om pandemin samlades. Finlands regering fattade beslut om undantagstillstånd i landet den 16 mars 2020. Samtidigt togs beredskapslagens befogenheter i bruk och regeringens och ministeriernas kommunikation gick in i en krisorganisation där samordningen av kommunikationen koncentrerades till statsrådets kommunikationsavdelning och olika team bildades med ansvar för olika delar av kommunikationen. Också översättningsorganisationen kom att utgöra ett team i denna krisorganisation. Under den dryga månad undantagstillståndet varade fördubblades statsrådets kommunikationsavdelningspersonal genom att kommunikatörerna från ministerierna och vissa underlydande myndigheter överfördes till krisorganisationen. Översättningsorganisationen fick emellertid inga ökade resurser. Kommunikationen ökade ytterligare då statsrådets kommunikationsavdelning fick resurser för strategisk kommunikation och riktade infokampanjer. Kampanjen Finland fixar det var ett samarbetsprojekt som statsrådets kansli samordnade i syfte att hjälpa individer och samhälle att orka genom krisen och att stärka den mentala kriståligheten. Museet för nutidskänsla var en annan storsatsning där man skapade ett virtuellt museum med upplevelsebaserade berättelser om känslorna under den tid då undantagsförhållandena rådde i Finland. De här projekten krävde också stora arbetsinsatser av översättarna. Översättningsorganisationens arbetsmängd flerfaldigades i en handvändning och det gällde att snabbt anpassa organisationen till både större arbetsmängd och snävare tidsramar. Mångt och mycket gick att genomföra för att översättarna var flexibla och plikttrogna, men det blev också klart att översättningsorganisationen behövde se över vissa rutiner och att ett permanent beredskapssystem måste skapas.
Eftersom brådskan ständigt var stor var texterna som skulle översättas ofta halvfärdiga utkast eller texter som tillkommit i en sådan hast att klarspråkskraven inte till alla delar uppfylldes. Kommunikationsenheterna hade inte heller tid att förkorta texterna och göra dem tydligare. De flesta texter översattes därför i sin helhet till svenska och även engelska, även om ett kortare sammandrag ofta hade fungerat bättre på alla språk. Det är viktigt att informationen i kristider är speciellt tydlig så människorna kan ta den till sig. En praktisk realitet var emellertid att såväl kommunikatörerna som översättarna tidvis måste prioritera snabbhet framom klarspråksaspekter. Jag har här främst redogjort för kommunikationen på 2 officiella nationalspråk under coronapandemin, men det är skäl att tillägga att alla anvisningar och all information också gavs på engelska och till riktade målgrupper även på andra språk, exempelvis de största invandrarspråken. Vilka var då lärdomarna av pandemin med tanke på en effektiv kommunikation på flera språk? Den allra viktigaste lärdomen är att en fungerande och effektiv kriskommunikation på flera språk inte kan skötas bara med externa översättare. När krisen kommer och behovet att kommunicera ökar och det behövs kommunikation även utanför ordinarie arbetstid kan externa översättningsbyråer inte ställa upp lika flexibelt som organisationens interna översättare. Under pandemin blev det uppenbart att en egen intern översättningsorganisation kan reagera snabbt och flexibelt i alla lägen. Översättarna arbetade i skift och var i beredskap under kvällar och veckoslut. De flesta centrala myndigheter som lyder under ministerierna i Finland har gjort sig av med sina egna översättare och anlitar istället externa översättningsbyråer. När Finland gick in i ett undantagstillstånd fanns det inte tillräckligt många översättningsbyråer på marknaden som kunde betjäna alla dessa ämbetsverk samtidigt med ökade mängder översättningar. Många av dessa myndigheter hade förlitat sig på att statsrådets översättningsorganisation skulle ställa upp och hjälpa myndigheterna med översättningar i krissituationer. Men det var tyvärr inte möjligt, för statsrådets översättningsorganisationsresurser räckte nätt och jämnt till att förse regeringen och ministerierna med de översättningar som behövdes för att hantera pandemin. De riksomfattande förvaltningsmyndigheterna på lägre nivå som saknade interna översättare riskerade att inte klara av sitt informations- och kommunikationsuppdrag enligt språklagen på de båda nationalspråken. Många myndigheter behöver alltså se över sin beredskap att kommunicera på flera språk i krissituationer. Den andra viktiga lärdomen är att det är viktigt att kommunikationsenheterna delar sin lägesbild med översättarna, antingen så att översättningsfunktionen är representerad på kommunikationsenheternas morgonmöten eller motsvarande möten, eller så att översättarna får namngivna kontaktpersoner som håller översättarna uppdaterade. Den tredje lärdomen är att det nära samarbetet mellan kommunikatörerna och översättarna skapar en tätare kollegialitet och även en större förståelse för varandras arbete. Det här avspeglas i verksamheten även efter pandemin. Översättningen ses bättre än tidigare som en integrerad del av kommunikationsprocessen och det händer mer sällan att översättningen glöms bort i brådskan. Den fjärde lärdomen är att kommunikationsenheterna behöver klart och tydligt prioritera texter med tajt tidsram och ge direktiv om vad som behöver översättas först. Det här är en utmaning eftersom det är flera personer på kommunikationsenheterna som producerar texterna och kommunikationstexterna sällan samordnas ministerievis. Det behövs också bättre samordning mellan de olika ministeriernas kommunikationsenheter. Ibland kunde texter som behandlade samma sak komma som översättningsuppdrag från flera ministerier. En viss rivalitet ministerier emellan kunde ibland också märkas. Slutligen den femte lärdomen. Ju klarare och kortare texter, desto snabbare översättningsarbete. Den möjlighet som språklagen erbjuder att översätta bara det väsentliga innehållet fungerade inte i situationer där det gällde att få ut viktig information till befolkningen snabbt. Ministerierna hade inte tid att korta ner texterna eller göra sammandrag. Och för att försäkra sig om att de språkliga förpliktelserna uppfylldes ville ministerierna ta det säkra för det osäkra och låta översätta alla texter i sin helhet.
Men översättningsorganisationen kan inte ensam slå vakt om klarspråkigheten. Klarspråkiga översatta texter förutsätter klarspråkiga originaltexter. Avslutningsvis vill jag konstatera att även om coronapandemin var en tung och på många sätt exceptionell utmaning för statsrådets översättningsorganisation, så har mycket av den praxis som då utformades i samarbete med statsrådets kommunikationsavdelning och ministeriernas kommunikationsenheter visat sig fungera väl också efter pandemin. De erfarenheter vi fick av hanteringen av pandemin har hjälpt oss att utveckla svenska språkenhetens och hela översättningsorganisationens arbete ytterligare och på så sätt bidra till bättre kommunikation på flera språk inom statsrådets organisation. Tack för er uppmärksamhet.